och välkomna till vår livesändning den här tisdags eftermiddagen. Jag heter Veronica och i dagens avsnitt kommer vi att djupdyka i frågor som handlar om klimat och miljö. Med oss i studion har vi Johanna Ragnarts, vd för den ideella organisationen Håll Sverige Rent, och Emilia Töyre som är riksdagsledamot. Vi kommer alldeles strax släppa in Johanna här, men först ska vi kolla på en liten hälsning från en vän i Bryssel, nämligen ingen mindre än Jytte Guteland. Det är bråda dagar i klimatpolitiken just nu. Få har missat att den stora miljökonferensen Stockholm plus 50 äger rum i Stockholm, och i Olof Palmes anda för 50 år sedan så samlas nu världen för de viktiga samtalen om hur vi ska bli mer hållbara. Här i Europaparlamentet pågår samtidigt den största omröstningen om klimat i modern historia, eller någonsin ska jag säga. Och det är det stora klimatpaketet som vi nu förhandlar fram, som ska leda till att vi lever upp till EUs klimatlag som jag själv förhandlade från parlamentets sida. Och det här, den här klimatsatsningen med ett paket med 12 olika direktiv, den handlar om hur vi ska göra jobbet, och vi röstar nästa vecka. Och jag är förväntansfull, lite för nervös för att det ska vara bekvämt, men jag tror ändå att vi progressiva ska lyckas få till en riktigt bra omröstning där utsläppshandeln förbättras mycket. Och lyckas vi så handlar det om utsläppsminskningar som Sverige flera gånger om. Misslyckas vi och de konservativa går fram så blir jag gruvligt besviken, för då är det som sagt den storleksordningen på beslutet som de konservativa då i sådana fall vinner. Det vill vi inte. Vi samlar alla goda krafter i parlamentet just nu och laddar inför den viktiga omröstningen nästa vecka. Vi tackar Jytte för det och hoppas förstås att det går bra i omröstningen. Nu har vi med oss Johanna Ragnarts, vd för Håll Sverige Rent i studion. Välkommen Johanna! Tack! Jag tänkte att vi skulle börja med en liten lek. Och leken går ut på att jag kommer att säga tre påståenden som vi har hämtat, eller inte, från en rapport som ni gör varje år tillsammans med Novus, där ni kikar på vad svenskar tycker och tänker om nedskräpning. Och i det här fallet då så är det hämtat från rapporten från 2021, så att du vet hur långt bak i tid. Det är inte så att det är 90-tals info här. Du kommer få 10 sekunder på dig och fundera på om påståendet är sant eller falskt. Om du tror att det är sant, då är det den här gröna sidan som ska upp. Om det är falskt, då är det den röda. Känns det okej? Okay? Sådär, det är lite nervöst. Vi får se, det går nog bra. Ja, det kommer att gå galant. Första påståendet. 94% tycker att det är viktigt att minska nedskräpningen. Sant eller falskt? Den där satte du ju på under 2 sekunder. Det är helt sant. Ja. Och det är det som är så fascinerande, att alla tycker det är viktigt att minska nedskräpningen och ändå är det så skräpigt. Hur kommer det sig, kan man ju då undra? Ja, eller hur, det är det. Så att det är lite, du vet, vad man säger och vad man gör är inte riktigt samma sak alla just gånger. Mm. Så att det handlar om det. Om normer och ja, vi kanske pratar vidare om det. Ja, det kommer vi definitivt att göra. Kommer kanske till och med här i quizet. 3 av 10 svarar att de har skräpat ner eftersom någon annan kommer och städar upp sen ändå. Sant eller falskt? 3 av 10. Mm. Ja, säger jag. Det kan ju vara fler alltså. Det är faktiskt falskt. Det var det falskt? Det var falskt, ja. 3 av 10 svarar att de skräpat ner eftersom att det inte fanns någon papperskorg tillgänglig. Okay. Ja. Mm. Men det hade ju kunnat vara, jag tänker att bak i tiden kanske det var vanligt att man tänkte att någon annan tog hand om det. Nej, det är fortfarande väldigt vanligt. Frågar vi så säger man att det finns, alltså det finns ju flera anledningar. Det ena är att det inte finns någon papperskorg. Mm. Det andra är att någon annan tar hand om det, det säger man faktiskt. Mm. Eller att det är för kladdigt att bära med sig, eller att man inte ens tänkte på det. Den är ju spännande. Ja. Då har vi det sista påståendet här. Då. De 3 huvudsakliga förklaringarna till nedskräpning är: nedskräpning skadar egentligen inte riktigt klimatet eller miljön, det är inte så farligt.
Det finns inga papperskorgar. Skräp är nedbrytningsbart. Är det här de tre vanligaste förklaringarna? Sant eller falskt? Jag skulle säga falskt. Det är falskt. Ja. Kan du fråga dem vilka tre det är? Ja, nej, det kan jag inte faktiskt. Men den där med att det är nedbrytningsbart, det kommer inte upp som ett toppargument. Mm. Nej, men du har ju redan liksom varit inne på svaret på den här frågan, faktiskt. Redan efter första frågan. Men det är då sociala normer, ja, bekvämlighet och otydligt ansvar. Ja, just det. Den tyckte jag var lite spännande. Ja. Tänker man säga att man själv då inte ska ta ansvar för sitt skräp om man har picknick eller? Ja, det beror lite grann på vilken miljö vi mäter i och frågar människor om. Och för att det är, man tänker att det är någon annan som tar hand om det ofta. Framförallt om det är liksom ett stadsplanerat område, då tänker man att ja, men det finns ju någon som kommer här och städar. Mm. Jag har till och med hört argument som att nej, men jag behöver slänga det på gatan för någon måste ha jobb. Är det sant? Ja, det är sant. Det är ändå otroligt. Ja, så att det finns många anledningar till att folk skräpar ner, men nästan ingen erkänner det. Men de ändå, det har ändå kommit fram sådana här svar i de här rapporterna. Det är, ja. Visst, och i djupintervjuer och när man pratar med folk liksom, när det inte är under med micken. Mm. Så att, ja, absolut. Men nu har vi ju pratat en del om de här rapporterna och varför folk skräpar ner och så. Men ni arbetar ju för att vi ska få bort skräpet. Berätta gärna lite kort om det arbetet som er organisation gör. Ja. Nej, men vårt jobb handlar ju om att arbeta förebyggande så att folk inte skräpar ner från början. Och då måste man arbeta med utbildning. Alltså vi jobbar på personnivå kan man säga, på systemnivå. Så på personnivå då handlar det om att du ska veta att det inte, du ska skräpa ner och varför, du ska förstå det. Gärna från början när du är liten, att man liksom impregneras i skolan. Men också med att underhålla med kampanjer så att man liksom hela tiden blir påmind. Det handlar om att förändra folks normer. Det är ju det vi i slutändan vill uppnå. Att det inte är okej att man skräpar ner. Och att det känns ganska okej att någon böjer sig ner och plockar upp ett skräp. Och att man inte betraktar det som en avart eller ett ganska konstigt beteende. Så det är det ena. Sen är det systemnivån. Det måste ju finnas lagar och regler som är tydliga. Vi vill ha pantsystem, det har vi ju i Sverige. Vi var en av de första i världen. Otroligt bra, det hjälper oss mycket. Men trots det så är det ju skräpigt med flaskor och burkar. Så att det hjälper liksom inte med bara en aktivitet. Och sen är det strukturer. Alltså papperskorgar, askkoppar, skyltar. Så att man hela tiden är tydlig. Och de här tre sakerna ihop gör att det blir tydligt. Men hade det varit enkelt att förebygga nedskräpning, då hade vi inte haft något skräp. Mm. Eller hur? Förstås. Så att det är inte enkelt och det tar lång tid. Och ett förebyggande arbete är också svårt. För att du ser inte riktigt resultatet på en gång. Så att det handlar om att vara ihärdig och ligga i. Tänkte på det du sa dels om det här med förutsättningarna, de rent fysiska förutsättningarna med askkoppar och papperskorgar å ena sidan. Och sen å andra sidan vikten av sociala normer. Mm. Hur mycket hänger de här ihop och inte? Kan man ha en bra infrastruktur men ändå ha ett jättedåligt beteende? Kan man ha ett bra beteende utan någon infrastruktur? Vad är viktigt? Jag tror att de måste fungera tillsammans. Vi vet ju till exempel att om du har papperskorg i en naturmiljö, då tar du bort ansvaret från individen. Och det är inte heller inte alltid säkert att du har någon som kommer dit och tömmer tillräckligt ofta. Och då, du signalerar ju att någon annan tar det ansvaret. Men i stadsmiljöer så förväntar du dig det. Så att jag tror att det går inte att liksom bryta ut en enda del, utan man måste se det här som en helhet. Mm. Vad gör det här för skillnad? Alltså vad har minskad nedskräpning eller ökad nedskräpning för direkt effekt på miljön och klimatet? Alltså det som är det allra, allra viktigaste tycker vi, som vi verkligen försöker jobba för att föra fram, det är ju att det mesta av skräpet nu för tiden är plast i sin helhet eller i delar.
Och plasten, det tror jag nästan alla känner till nu, plasten försvinner inte. Den bryts ner till mindre och mindre bitar, till mikroplast. Och nu har vi plast i all vår natur. Djuren trasslar in sig i det, det kommer in i vår näringskedja. Nu har vi till och med hittat mikroplast i blodomloppet. Och man måste komma ihåg att plast har vi inte haft särskilt länge. Vi har haft det sedan 80-90-talet i större skala. Så att det är så kort tid, 30-40 år. Vi har inte sett konsekvenserna. Och plast är ju inte ett naturmaterial. Det innehåller kemikalier som ligger och läcker. Så att den direkta konsekvensen, det är att vi skadar djur, vi skadar natur och vi skadar oss själva. Sen finns det också en social aspekt. Alltså ett nedskräpat område blir lätt mer nedskräpat. Och så blir det förstörelse av andra slag. Så det skapar också en otrygghet. Så i förlängningen skulle man kunna säga att det faktiskt också är en demokratifråga. Mm. Det här med plasten då, som jag kommit in lite senare. Samtidigt så har ju medvetenheten kanske ökat om vikten av att plocka upp efter sig och att inte skräpa ner. Men hur har det här totalt sett förändrats över tid? Har vi blivit bättre eller har vi blivit sämre? Sen ni startade. Ja, det är som 10 000 kronors fråga. Det är mycket saker som har ändrats sen vi startade. När vi startade fanns inte plast. Idag på en världsnivå säger man att det är tillskott i världshaven på mellan 5 och 13 miljoner ton plast. Och en ganska ny undersökning säger att det där kommer tredubblas. Det finns ingenting som tyder på att utvecklingen går åt rätt håll. Att vi inte ser så mycket skräp här omkring oss i den svenska naturen och i städerna relativt sett. Det beror ju på att vi har en jättebra infrastruktur. Alltså vi har människor som städar, vi har avfallssortering och därför blir det ju lite mindre. Men det betyder ju inte nödvändigtvis att vi är bättre på att inte skräpa ner. Det är bara det att det är någon annan som plockar upp. När vi gjorde en skräpmätning för något år sedan så hittade vi 35 miljoner skräpföremål under en vecka. Så 35 miljoner. Så att om man multiplicerar det då så inser man att vidden av vårt skräpberg, om vi inte skulle städa, det skulle vara helt enormt. Och det är plast. Och tyvärr så går utvecklingen åt fel håll. Så i vissa avseenden har vi kanske blivit lite bättre. Alltså vi källsorterar och sådär. Men det är fortfarande alldeles för lite. Så vi behöver accelerera. Och hur, man hade kanske kunnat tänka då att vi skulle ha blivit bättre om det här. Eftersom att kunskapen har ökat och så. Men om vi ändå ser då att det går åt fel riktning. Kanske på tvärs med vad folk tror att det gör. Hur ökar vi medvetenheten om nedskräpningens effekter och hur dåligt vi faktiskt är på att plocka upp efter Ja, jag vet inte om vi är så dåliga. Kanske vi inte är om man jämför med andra länder. Men, men jag tror att det handlar om mycket att fortsätta utbilda, att informera hela tiden. Det är ju som, jag brukar skoja och säga att det är som att lära sina barn att städa rummet. Det räcker ju inte att säga en gång, utan man måste hela tiden vara där och man måste använda positiva styrmedel och också lite negativa. Det ska vara lätt och roligt att göra rätt, men det ska kanske göra lite ont att göra fel ibland också. Lite både piska och morot. Lite så, ja. Om du skulle ge oss tre snabba, hur kan man själv tänka för att minska sin egen nedskräpning? Dina tre bästa tips. Ja, men jag tror att man ska tänka avfallshierarkin och det första är att minimera. Alltså behöver jag ens ha med mig någonting ut som blir skräp? Det jag tar med mig ut, det ska jag ta med mig tillbaka. Så det är ju liksom det alldeles självklara. Inte använda så mycket engångsmaterial för det riskerar verkligen att bli skräp och vi ser att det blir skräp. Det kanske inte var så snabbt, men det tycker jag verkligen är det absolut viktigaste. Sen får man gärna plocka upp skräp. För att det visar inte bara, det är inte bara så att du gör det rent och fint, utan det visar även för andra hur normen är. Så att, och egentligen nöjer jag mig med de två, för det är de viktigaste. Kan alla göra det, så tror jag att då kommer det bli mycket bättre. Jag tycker ändå att det var väldigt föredömligt och pedagogiskt att korta ner den här listan, för den är säkert svår nog uppenbarligen för oss i alla fall. Stort tack för att du kom hit till oss idag, Johanna. Tack. I veckan så står Sverige tillsammans med Kenya värd för FN:s klimatkonferens Stockholm plus 50, där flera av världens ledare samlas för att ta fler och större kliv framåt i klimatfrågan. Och konferensen heter just Stockholm plus 50 för att det var 50 år sedan FNs första miljökonferens hölls. Och det gjordes i Stockholm på initiativ av den socialdemokratiska partiledaren Olof Palme.
Inom socialdemokratin så har det länge funnits pådrivande krafter för just miljö- och klimatfrågor. Palme kämpade idogt med miljöfrågorna och pekade just ut miljö- och klimatfrågor som framtidens stora politiska ämnen. Han utsåg också Ingvar Carlsson till Sveriges första miljöminister. Birgitta Dahl, som var miljöminister, var också en stark kraft för att stoppa förstöringen av ozonlagret. Och Anna Lind, som också var miljöminister, hon la grunden för den moderna miljöpolitik som vi har idag. Som miljöbalken och miljömålssystemet. Ja, listan kan göras lång. Och miljöminister idag, det är Annika Strandhäll. Och hon har skickat en kort hälsning till oss i studion som vi ska titta på här. Vi samlas nu här i Stockholm, världens politiska ledare, under den här veckan för klimatkonferensen Stockholm plus 50. Precis som vi gjorde för 50 år sedan när Socialdemokraterna och Olof Palme var värdar för FN:s första miljökonferens någonsin. Nu tar vi den stafettpinnen igen. Vi vet att världens politiska ledare måste kliva fram och ta ansvar för de löften och åtaganden som man har gjort för att trygga att våra barn och barnbarn också ska kunna ärva en jord som mår bra. Vi vill att våra unga ska gå från att känna klimatångest till att känna framtidshopp. För oss socialdemokrater så är vårt gröna framtidsprojekt just nu att ställa om Sverige. Att visa på att vi ska vara världens första gröna välfärdsland. Där de gröna jobben och den friska luften och det klara vattnet är någonting som vi alla ska kunna förvänta oss. Framtiden, den är grön. Och vi socialdemokrater kommer driva på för att leda klimatomställningen. Och där hörde vi Annika Strandhäll. Stort tack för det. Med oss i studion har vi nu nästa gäst. Välkommen hit, Emilia. Tusen tack. Jag tänkte att vi skulle börja med fem snabba. Mm. Det är utmanande för en norrbottning. Känner du dig redo? Eller? Ja, men det gör jag. Cykel eller bil? Bil. Stockholm eller Kiruna? Kiruna. Den var inte svår. Den var inte svår. Nej, jag visste inte nästan det. Dörrknackning eller valstuga? Dörrknackning. Visst. Ja. Man kan, det här med att ta folk by surprise. Ja, men alltså energin i en dörrknackning, ja. Det är magiskt. Fossilfritt stål eller batterifabrik? Stål. Mm. Alla dagar. Vända på vartenda ord eller vända på varenda sten? Får man säga båda? Jag måste nog välja min podd. Vända på vartenda ord. Jag tycker ändå att det är helt förståeligt. Ja. Ja. Att man väljer sin egen podd först. Ja, hybrisen fick ta över. Den är där. Det är helt legitimt och rimligt, tycker jag. Klimatfrågan. Ja. Det är akut nu. Vi har politiker säga det jämt och ständigt, dagarna i ändan. Vad är din syn på klimatomställningen och hur Sverige bäst ska ta sig an klimatomställningen och hur världen bäst ska ta sig an klimatomställningen? Jag tänker på klimatomställningen som jag tänker på väldigt många andra frågor. Jag tänker att tillsammans kan vi göra mer än vad vi kan göra ensamma. Men att varje person har ett eget ansvar att göra det man kan. Och när jag säger tillsammans så tänker jag att man kan se på de goda förebilderna som finns och försöka agera därefter. Att faktiskt vara framåtblickande som land och att kunna dela med sig av de goda exemplen man har. Men att också tydligt visa för medborgarna i världen att det är inte kört. Att det här har vi koll på, men då måste man ju också ha det. Så att det vi kan göra, alltså, som jag tänker globalt sett, det är ju att faktiskt försöka hålla de avtal som vi har ingått. Att driva på för att det faktiskt ska bli så. Och att de länder som ställer sig utanför får press på sig att faktiskt komma med och jobba tillsammans. Mm.
Så helt enkelt, vi har alla ett ansvar att göra det vi kan. Men det vi kan göra tillsammans är så mycket mer än det vi kan göra enskilt. Ja, definitivt. Vi hörde ju här Annika inslaget prata om gröna jobb. Mm. Det är någonting som man ofta hör politiker svänga sig med. Ja. Vad är egentligen gröna jobb? Alltså egentligen så är gröna jobb det som syftar till att bevara miljön, att jobb inom skogsbruk till exempel, jordbruk, att bevara och utveckla miljön. Men vi har ju börjat använda det allt mer för att känneteckna de jobb som bidrar till att klimatomställningen faktiskt ska komma till. Att det är jobb inom den gröna industrin, vilket kanske låter märkligt. Hur kan en industri vara grön? Men att det är jobb som syftar till att öka på klimatomställningen, att det faktiskt går, att det går snabbare. De här industrijobben, grön industri, är det jobb som vi kan tänka oss eller räkna med kommer komma att växa fram långt fram i tiden, nästa generation, eller är det någonting som kanske kan komma snart? Det finns redan. Det gör det. Jobben finns ju redan. De gröna jobben inom jordbruk, i skog till exempel, de finns ju redan på plats. Men när jag pratar om gröna industrin, de jobben finns ju också. Och hemma i Norrbotten kan man ju se på plats efter plats hur man faktiskt hur man bygger fram de här enorma fabrikerna där det jobbar tusentals människor redan idag för att vi ska ha ett klimat som faktiskt gör att vi har en värld att leva i även om 30-40 år. Jag tänker lite när du beskriver att det här har redan skapat tusentals jobb här och nu. Att ofta när man hör företrädare så prata om och liksom vanligt folk på gatan så prata om klimatförändringarna och hur vi ska klara klimatomställningen, att det låter som någonting jobbigt. Men det du beskriver är ju att det faktiskt skapar jobb, att det är någonting som redan gör oss rikare att ligga långt fram i klimatomställningen. Ja, absolut. Jag tror att det också gör att allt fler känner att man vill vara delaktig och göra det man kan. För om man tror att läget är hopplöst så tror jag att man, lite tillbaka till det Johanna pratade om alldeles precis, att då känner man inte själv att man har något ansvar. För om det ändå är kört, varför ska jag anstränga mig för att göra någonting? Men de här jobben, de finns redan. Det kommer komma fler och det kommer komma till hela landet. Inte bara i norra Sverige. Men vi ser ju att det är verkligen en industrirevolution som pågår i norra och Västerbotten. Precis just nu medan vi pratar. Och om man inte tror att det är så åk till Skellefteå. Åk till Boden. Åk till Luleå. Åk till Gällivare. Det händer otroligt, otroligt mycket i norra Sverige just nu. Jag får nästan så här rysningar när du pratar om det. Det är ändå häftigt, en industrirevolution. Ja. Jag kan prata om Norrbotten och få de flesta att rysa. Det är magiskt på så många sätt, men också på det här sättet. Bilen, biffen, bostaden. Mm. Så hette en utredning som lämnades till regeringen redan 2005 som handlade om hushållens konsumtion och levnadsförhållanden och deras klimatpåverkan. Ja. Vad tror du är viktigast att ställa om för svenska hushåll idag för att ta nästa kliv i klimatomställningen? Det finns ju en massa, men det jag väljer att tänka på, det är ju det som jag tror att många också längtar efter och som jag tror att vi har upptäckt under pandemin, nämligen hur värdefull tiden är. Hur lite energi man ofta har i en familj och i ett hushåll. Och ska man då lägga den tiden och den energin på att renovera ett kök som faktiskt fungerar, eller skulle man kunna skala ner det lite grann så att man kanske målar om istället för att byta ut alla luckor? Alltså att se på vad gör jag med min tid, vad gör jag med min energi, hur kan jag få mer tid till det som faktiskt betyder någonting? Och i och med det så kan man också ha klimatnytta genom att inte påbörja renoveringar, genom att inte konsumera mer än det man faktiskt behöver. För jag tror att med det så kan man också köpa sig tid. Eller köpa sig, det låter kanske fel. Men att man får mer tid med dem man verkligen tycker om och att göra de saker som man brinner för. Så helt enkelt, en insats för klimatet men kanske också en insats för ens egen välmående och hälsa. Absolut. Mm.
Vad gör du som riksdagsledamot och lagstiftare rent konkret för att vi ska greja klimatomställningen? Jag tänker att det här är en viktig sak, att sprida ordet om vad som faktiskt händer. Men det jag ser som politikens viktigaste uppgift, det är ju att ge verktyg. Att möjliggöra en klimatomställning, att möjliggöra att vi faktiskt har en värld som är beboelig. Och där bidrar ju jag och många andra beslutsfattare med mig i att till exempel möjliggöra klimatklivet. Att se till så att det finns resurser ute i landet för de företag som vill, nu heter jag inte ordet, men som vill göra om sin verksamhet så att den faktiskt blir klimatsmart. Att man vill minska sina koldioxidutsläpp till exempel. Och där tycker jag att vi har... Vi har mycket mer som vi skulle behöva göra. Men just det här att ge verktyg till dem som kan utföra jobbet. Jag tänker också, det är ju val i höst. Mm. Är det så att partierna är relativt eniga kring de här frågorna och vad det är som behövs göras för att industrin till exempel ska klara av och genomföra den här omställningen? Eller är det här ett område där det råder mycket politisk konflikt? Det har blivit en större enighet runt klimatklivet. När vi lanserade det så var det mycket skepsis från framförallt högerpartierna. Nu finns det ju allt fler som kramar om våra initiativ, vilket är positivt och lovvärt. Efter att de har blivit populära, precis, när man ser vad det faktiskt gick att göra. De kanske inte alltid är visionärer, om man ska uttrycka sig milt. Men sen ser jag också på en massa andra områden hur man faktiskt har haft en ståndpunkt som man sen backar ifrån. Och då tänker jag framförallt på bränsle när det kommer till men att vi har haft en enighet i riksdagen om hur vi ska se på skatter och hur vi ska se på bränslepriset och på diesel till exempel. Men där har högerpartierna nu helt backat för att de ser att det finns populistiska poäng att ta. Och det här tycker jag är oerhört allvarligt. Precis som du nämnde i början så är vi i en akut situation och den kommer inte bli bättre närmaste åren om vi får en högerkonservativ regering. Mycket som står på spel helt enkelt inför höstens val. Stort tack Emilia för att du kom hit. Stort tack. Du ska få sitta kvar lite grann för att det är nämligen dags att presentera veckans valarbetare. Lilla anslagstavlan med alla tidigare personer som har gjort otroliga insatser i för det här valet. Men jag tänkte, Emilia, skulle du kunna tänka dig att presentera den här veckans valarbetare? Det skulle jag absolut kunna tänka mig att göra. Och jag tänker att jag tar motiveringen först och sen nämner jag vem det är. För det kanske kan finnas någon tittare som kommer på vem det är under tiden jag berättar. Men veckans valarbetare är en person som tydligt visat att han inte vill hjälpa hela Sverige att ställa om och bli klimatsmart. Hans parti är inte kända, och nu kan man kanske gissa vilket parti jag pratar om, är inte kända för att bry sig om klimatet. Och personligen så har han debatterat emot att fler svenskar ska kunna skaffa sig en elbil. Det finns inget fokus på framtiden överhuvudtaget när veckans valarbetare tar ton. Och då blir det tydligt vilka som vill klara klimatomställningen och vilka som inte bryr sig överhuvudtaget. Så vi säger grattis till Sverigedemokraternas finanspolitiska talesperson Oscar Sjöstedt för noll engagemang för klimatet. Otroligt vad du har lyckats med, Oscar Sjöstedt. Grattis till den här utnämningen, får man väl ändå säga. Ja. Det är ändå en bedrift att vara så bakåtsträvande. Ja, men verkligen. Ja. Jag tycker att det kännetecknar väl också deras parti en hel del. Så att han är väl precis där han bör vara. Ja. Men stort tack för det valarbetet. Tack, Oscar. Och tack till er som har hängt med oss den här eftermiddagen. Om ni har missat något av våra tidiga avsnitt så tycker jag att du ska scrolla igenom vår playlist på YouTube. För där hittar ni dem. Glöm inte att prenumerera och följa oss på våra sociala medier.
på återseende. Hej då!